Enkelt. Kopplar du in? Ja. Nej, men för helvete. Okej, jag hör dig. Nu plattångar vi igång det här helt enkelt då. Här ser jag lite olja och en tändare. Alltså, det här kommer bli så bra. Du får inte gå in i huset. Jag får krypa in i huset. Är det här riskabelt? Nej. Fett och eld är som två gamla goda vänner bara. Kom igen, lille jävel. Lossna då. Men det får ju... Tiden går. Ja, men det här är säkerhetstänk. Ja, ja, ja. Då är det 2 minuter kvar. Nu tappar jag det också. Stöter vi på en liten patrull? Tänk på att den där var. Satt den var varm. Varm. Den är jättevarm. Vad sa jag innan? Tänk på att den är varm, så jag. Ja, men jag trodde inte att den var så varm. Ja. Vad hände? Har du poppat mycket popcorn? Gör jag rätt? Hur brukar du poppa popcorn? Men kan den brinna? Nej, men hur kan det bara försvinna? Ja. Nej, men David, jag hittar inte. Det är bränt, det ska jag poppat. Poppat. Men tror du inte att man behöver ha den liksom... Det var den. Äntligen. Den som väntar på en gott. Wow. Den har poppats. Stäng av. Du ser själv att den är poppad. Och beviset är att man ska kunna tugga på den. Kolla. Poppat. Det är det som händer blind. Var det gott, popcorn? Smask kanske. Smask kanske. 3, 2, 1, 0.